Sulfidjord från Umeå. Det är det vi kommer att prata om i den här lilla filmen. Jag heter Gustav, jobbar på Dova DAC och jag kommer att följa med er på turen. Den här åker in i skåpet. Här har vi en karta över Umeå. Vi ser stadskärnan med bebyggelse på båda sidor. Vi ser älven i mitten. Det blå bandet. Och vi befinner oss här uppe på Dova företagspark. En knapp mil norr om Umeå. Och hit kommer vi att återvända i slutet på filmen när vi tittar på en deponi för sulfidjord. Men vi kommer att börja in i stan. För vi ska nämligen titta på 3 olika markentreprenader där man jobbar med att gräva upp sulfidjord. Här har vi kvarteret Rind, det ligger mitt inne i stan. Där gräver man ur sulfidjord för att bygga källare till ett bostadshus. Det andra jobbet, Timotejvägen. En långsträckt väg där man ska lägga ner avloppsledningar bland annat. Och där gräver man ur sulfidjord. Och det tredje fallet, det ligger högre upp längs älven. Där gräver man ur sulfidjord av stabilitetsskäl för en större brobyggnation. Så 3 stycken markjobb kommer vi att titta på. Dessutom ska vi hinna med att besöka ett labb där man undersöker sulfidjords egenskaper. Men vi börjar mitt inne i stan på kvarteret Rind. Då gör vi vårt första stopp här på kvarteret Rind i centrala Umeå. Här pågår ett uppförande av ett bostadshus. Det kunde lika gärna vara en kontorsbyggnad, det är ungefär samma förutsättningar. Som ni ser så är det rätt så trångt här mellan de andra husen, inte så stora utrymmen för mellanlager. Nu har man gjort själva sulfidjordschakten och man håller på att förbereda för grundläggning och sen resande av själva byggnaden. Men sulfidjorden här, eller rättare sagt jordschakten, bestod första metern av fyllnadsjord, sen kom man in i sulfidförande siltjord ner till ungefär 3 meters djup, omättad zon, och sen gick man ner ytterligare. Den här schakten är en 4-5 meter djup, så man gick ner ytterligare ner under grundvattenytan. När man gör den här jordschakten så vill man undan med massorna så snabbt som möjligt, så att man satte nog in en 3-4 lastbilar och hade möjlighet att schakta drygt 100 ton i timmen för att få det här jobbet avklarat på säg 2 veckors tid. Total jordschakt från sådana här områden, om vi pratar sulfidjord, mellan 5 och 10 000 ton. Vi står på Timotejvägen på Västerslätt i Umeå och ska prata med Kaj Johanssons entreprenad. De utför arbeten på uppdrag av Vaken och Umeå kommun, och det ska de få berätta mer om här. Vi har Jonas och Anders från Kajs. Hej Jonas, vad gör ni här? Vi bygger om gatan och VA-systemet där nere i Stora Dö. Det betyder djupa schakter? Ja, vi är nere på 5,5 meter med spontlådor, så att det är djupt. Spontlådor, det betyder att ni har en extra säkerhet för de som jobbar nere i schakten? Ja, det är ju väldigt smalt och vi har en björkallé, så att vi kan ju inte schakta med stora slänter heller. Okej, och sulfidjord, det är någonting som jag träffar på. Det ja. Kanske din arbetsledare kan mer om, eller? Ja, vi har ju haft sulfidjord på, det börjar väl kanske 3,5 meters djup ner till 5,5 meter. Och så är det ju då problemet då du ska få upp allting. Och du kan ju som inte bara lägga åt sidorna heller då, som Jonas säger, med en björkallé och det också. Det har varit trångt om utrymmet. Det blir ju så. Väldigt trångt. Och även om ni hade haft mellanlagerutrymme så har ni restriktioner på er att inte få lagra det för länge? Ja, utan ska det lagras, det är bara över dagen alltså, max. Det ska bort samma dag senast. Hur mycket jord kan ni schakta upp på en dag? Det är inte jättestora mängder. Nej, vi schaktar kanske 50 ton kanske på en dag i bästa fall. 50 ton, det är 2 bil och släp ungefär, eller? Ja, ungefär.
Det stämmer ganska bra tror jag. Man körde ungefär en vända per dag. En vända per dag? Ja. Har den bilen fått stå och vänta eller har ni haft jobb åt den bilen i övrigt på dagen? Nej, det har vi ju haft. Jag har råttan i övrigt också. Just det. Ja. Ovanliggande jord, det är sånt som ni kan använda, men sulfidjorden har inte gått att föra tillbaka. Nej, den har ju inte gått att använda Det är ju någonting. 3 sorters material kan man säga. Dels gammal överbyggnad vi återanvänder och så fall B-massor som det heter som inte ska tillbaka som vi får köra bort. Och tredje delen är då sulfid som vi får köra bort. Vi har forskare på gång att titta på det här med att kunna stabilisera sulfidjord för att möjligen kunna återvända i schakten. Skulle det kunna vara ett alternativ här? Det förenklar ju transporter framför allt och om man kan mellanlagra så kan man få effektivisera produktionen. Då får vi hoppas att våra forskare lägger manken till och tar fram lite lösningar för entreprenaden. Tack så mycket, Tack själv. Anders och Jonas. Tackar. Vi har förflyttat oss till GRK Infras brobyggnadsprojekt som är en del i Trafikverkets Västra länken väster om Umeå. Och här har man sina sulfidjordsutmaningar. Det vi ser bakom oss det är en djup schakt vid norra landfästet på Backenområdet där man har tagit sig ner drygt 15 meter i marken för att gräva ur sulfidjord som är för instabil för att ligga kvar. Vi ser här bakom mig att det är en ungefär 3 meter sand längst överst och under den så kommer en stor mäktighet med sulfidjord. Svavelhalten i den här är mellan 1500 och 2000 milligram per kilo. Den stora utmaningen i det här projektet har varit att kunna lasta ut den här sulfidjorden på ett effektivt sätt. Ni ser att slänterna är rätt så branta och man har fått bygga vägar ut för att kunna ta sig ut med grävmaskin och dumper. Det har inte kunnat gå att ta ut lastbilar i det här området. Och med dumper har man fått gå upp till en mellanlagringsyta och där lasta om till bil och släp som har tagit det här vidare till den plats där man har hanterat sulfidjorden. Nu har man kommit ner och vi ser längre bak i bakgrunden här att man är nere på en drygt 15 meters djup och fortsätter utlastningen. Det här är i slutfasen. Jag vet att man kommer att flytta arbetena över på andra sidan alldeles snart. Men man har snart lastat ut en 90 000 ton sulfidjord från den här sidan av älven. Inte långt från de entreprenader som vi precis har besökt ligger ett av de företag i Umeå som jobbar med undersökning och bedömning av sulfidjord. Och här finns alltså Lejon-Geo och Geolabbet på Kronoparken i Umeå. Hej, Arvid Lejon heter jag. Jag jobbar som geotekniker på företaget Lejon-Geo och Geolabbet Nord AB. Vi jobbar med geoteknik och jordanalyser. Här försöker vi ta upp jordprover och kontrollera jordens sammansättning i olika aspekter. Främst tekniska men även miljöaspekter. För att göra det så använder vi oss av en borrbandvagn. Här är en finsk sån dessutom, bra kvalitet på den. För att ta upp jordprover och titta lite närmare på dem så använder vi oss av lite speciell utrustning som vi har här borta. Här har vi en skruvprovtagare och en kolvprovtagare. De här två varianterna av utrustning använder vi för att ta upp jord ur marken. En skruvprovtagare ser ut så här. Den tar vi upp störda jordprover med som vi samlar upp i påsar. Och en kolvprovtagare ser ut så här. Och den tar man ostörda prover med som samlas upp i sådana här behållare. Vi tittar lite närmare på jorden sen i vårt geotekniska labb som finns här inne. Det här är vårt geotekniska labb. Här tittar vi lite närmare på proverna vi har tagit. Och de ser då ut så här. Antingen i påsar eller de upptagna från kolvar
kommer i sådana här förpackningar så att säga. Här i kolvprovet, det här har legat 1 år så att det har funnits här ett tag i en behållare. Och den har börjat oxidera. Inledningsvis så var det svart, hela provet var svart. Men med tiden så har det oxiderat och det svarta börjar ersättas av rost och den svarta färgen försvinner successivt. Så att, men den är fortfarande svart kärna i mitten. Jorden analyseras sen med avseende på tekniska egenskaper ur byggnadsperspektiv. Men vi tittar även på jordens miljöegenskaper. Där vi framförallt på det här labbet tittar på lakdelar. Där vi tar jorden och torkar. Vi lufttorkar den här inledningsvis. Både utanför ugn och sen i ugn. Den här lufttorkade jorden tar vi och lägger i små trattar och behållare. Där vi häller på lite rent destillerat vatten. Som samlas upp i en kopp bredvid under. Lakvätskan här som samlas upp. Analyserar vi sedan med avseende på främst pH men även andra parametrar. pH-mätaren visar vilket pH den här lakvätskan har fått. Och det knappar vi då in i vårt lilla diagram här. Där vi ser första lagsteget. Den här processen upprepas sen minst 10 gånger. Där vi tar den här lilla blöta jorden. Lyfter ner den i en liten kopp. Sätter in den här koppen i ugnen. Torkar ett dygn. Och sen upprepas processen. Sätter torr jord hit. På med mer vätska. Nytt lakvatten. Som kontrolleras. Så har vi ett lagsteg till. Och det följs sedan upp då på det diagrammet där vi ser nästa lagsteg. För varje lagsteg man gör så sjunker pH-värdet en aning. För att till slut efter ett antal steg stabilisera sig på någon särskild nivå. Och vilken nivå det handlar om, vart det här stabiliserar sig, beror mycket på vad det har för sulfidhalt, järnhalt, men även vilken typ av jord det är. Lera, silt eller sand. Den här metoden tycker jag är bra för att den kopplar ihop teori och praktik på ett ganska bra sätt. Teoretiska bedömningar grundade på svavelhalt och järnhalt är en sak. Men att mäta pH, det faktiska resultatet i vatten som har lakat genom den här jorden, det är något helt annat. Och när man ser att de här två momenten ger samma resultat, då kan man känna sig ganska trygg på att det kommer vara det här resultatet i slutändan. När de inte harmonierar med varandra, då kanske man får kolla lite närmare på vad är orsaken. Är det jorden eller är det svavelhalten eller kombinationen eller är det något annat? Generellt i Umeå så har vi ju inte jättehöga svavelhalter eller jätteförsurande jordar. Men de ligger ju i det här spannet där det kan bli lite komplicerat. I synnerhet när det får ligga och laka eller torka ett tag. Så man kan få ganska låga pH-värden. Så att det är lite svårt att säga. Det finns ingen generell bit utan att man kan behandla all jord på samma sätt. Utan det som ser ganska grått och ofarligt ut, det kan vara väldigt försurande. Mot att det i andra fall kan se väldigt svart och väldigt giftigt ut. Men är helt, eller väldigt, det är inga problem. Så att generellt inga jättehöga värden eller jättedramatik. Men en problematik som man inte kan liksom sopa under mattan med vid schakt under grundvattenytan. Det var labbet. Nu ska vi se vart jorden kan ta vägen efter att den har grävts upp ute på entreprenaden. Häng med!
Då står vi på Dova DAC:s senaste deponitillskott som vi kallar Dova Norra. Och det är en sulfidjordsdeponi med stor kapacitet. Här har vi tillstånd att ta emot totalt nära 400 000 ton, årligen 100 000 ton sulfidjord. Vi tar oss en titt ner i deponicellen där det svarta vi ser är sulfidjord och det vita är kalk. Här ska sulfidjorden förvaras under mycket lång tid med så liten påverkan på omgivande miljö som möjligt. Principen bygger på 1. Löpande övertäckning med ny sulfidjord och morän för att förhindra oxidering. 2. En reducerande miljö i den nedre delen av deponin under grundvattenytan. Och 3. Kalkning av sidoslänterna ovanför grundvattenytan. Transporter som kommer in tas emot av en grävmaskin och en dumper och kapaciteten är upp till 400 ton per timme. Området rymmer 4 deponiceller av detta slag som var och en är 600 meter lång och 25 meter bred. När deponin är fylld kommer markytan att ha höjts 2-3 meter jämfört med tidigare nivå och på sikt kan området användas som enklare lageryta.